Tjena, välkommen till Över ett glas, den svenska ölkanalen. Jag har kompanjoner här, Fluffan och Petsson, mina två sambos. Oklart. Petsson är väl deltidssambo? Det är väl ingen som är riktigt... Det är riktigt... väl jag med i och för sig. Ja, jag tror vi släpper det. Skitsamma, vi är ju här för att du dricker öl. Vi har ett gemensamt intresse. Det är korrekt. Rickard. Exakt. Kopperschmitts, Västerås, Sabro IPA. Jag vet, Laban fick väl tag på den här tidigt, för han har kontakter i Kopperschmitts. Så han la ut en tidig i grupp och jag frågade om det var en single hop IPA. Vi fick inget svar från någon av bryggarna som till och med var taggade. Ja, varken vad heter han. Ja, tänk att jag glömmer bort det. Jag har det i receptet, för receptet står här. Jag kommer läsa det sen. Och Petri sparade inte heller. Men skitsamma. Jag har nu när jag har läst receptet förstått att det är en single hop Sabro. Att ingen kunde svara är ju som det är. Står det något annat spännande på? Nej. Men det vi kan konstatera tycker jag med Kopperschmitt, och vi sa det, jag och Fluffan här förut, att likväl som Eskilstuna ölkultur, de har ju de senaste två åren har de ju levererat bra, riktigt kvalitativ öl sen de bytt. Så är det. Så är det. Jag ska inte vara tveksam. Kopperschmitt har inte mycket, vill jag inte säga att det har mycket med beverage container ändringen att göra. Det är ju med bryggaren att göra, men den skedde ju lite innan, så... Ja, men det är ett par år sedan, eller? Ja, precis. Ja, kanske lite mer, men ja. Så det är ju det. Eskilstuna har också steppat upp sen de fick Robin då, men ja. Bra färg, lite lätt skum. Sabro IPA, hur stark är den? 6,5. Bra, klassisk IPA-styrka. Den doftar skönt, ganska runt. Den är ganska mörk i färgen. Sabro är en trevlig, rund humle. Doftmässigt kan det go both ways again. Säkert. Säkert, du är lite snyd. Nu måste jag, varför luktar jag ens? Ja, nej. Nej, men en av dem har gett lite utslag på doftskalan och det kliade lite i ena näsborren. Nej, men det doftmässigt säger jag och står fast. Det kan gå both ways, den kan vara tråkigt rund och det kan vara humle fantastiskt. Du, är det Sabro som jag tycker är lite off? Det kan det kanske vara, för den är lite rund, så jag kan tänka mig att det är inte en av dina favorithumlen, vilket är en av mina favorithumlen. Ja, hej! Jag tror det är Sabro, men jag har svårt för. Säger du Jag håller med alla. De har alltid varit såhär, det är någonting som känns lite off med den här ölen. Och då är det oftast en öl med Sabro. Ja. Så skulle jag säga. Ja, bra, säg det då. Balanserat fin, alltså utövrigt. Men annars, jag tycker liksom inte om själva... Humlesmaken ligger off. Ja, den är lite konstgjord. Ja. Alltså, men när man är van med, så skulle jag säga. Men jag tycker att den... Nej. Balanserad, fin och bra, men den, alltså själva... Just när jag drucker den så får den liksom en artificiell smak. Där. Och sen försvinner den ganska fort, men jag skulle nog säga att jag tycker inte om den. Men det är ju... Det är själva humlesorten jag skulle säga som jag tycker om. Men jag tycker den är jättefin. Alltså om man skulle... Den är bra gjord. Förstår hur du tänker. Balanserad och fin och... Jag tycker den är lite... Kanon på det sättet. Men själva humlesmaken gillar jag inte. Nej. Och du då? Lite tunn. Ja, det är jag med. För 6,5% vill jag ha lite mer thickness och jag vill ha lite mer smak. Det håller jag med om. Det håller jag helt med om, för det var min första tanke. Kanske fan, inte den mer är smakad tung. Nej. Det är väldigt söt humle, är det inte det? Jo, det är det. Och det var just det jag skulle komma till. Så att jag håller helt med dig att den är lite tunn, ja.
Och jag håller med din analys. Den är i princip korrekt. Det är inte jag som är något jävla facit. Men jag du håller med. Du sa ju precis i något avsnitt sen att du var facit. Ja, det gjorde jag. Jag är facit. Så din analys är delvis rätt. Men om den här hade varit 2% till. Då hade vi ännu sattat för. Ja, och då hade du varit mindre ändå. Jo, då hade det varit en monumental dipa. Nej. Nej. Ja, fast det finns någon off, alltså med vilken annan humle som helst. Ja, den är lite off. Så tror jag den skulle vara trevligare. Jag har fan med att det är den här humlen som jag tycker ger nästan lite typ kvalmig milkshake-känsla. Så det är jag som gillar Sabro och inte Citra alltså. Nej, jag tycker Citran är fräsch. Ja, Citran är fräsch. Citran är fräsch. Mm. Men det är ju inte vi som är facit, det är ju Mr. Branting himself. Jag gillar Sabro, absolut, och jag gillar den. Den är alldeles för tunn. Jag hade behövt, för att Sabron ska leva upp till sin grej, så hade jag behövt typ 2% till, 8-8,5. Då hade Sabron kommit fram. Gillar ni inte Sabron så är det så. Men framförallt så blir det lite tunn. Det är min analys. Hade vi ett antäppsnitt? Är någon som har kollat? Jajamän. Och det ligger på. Ska jag säga först då. Jag tycker den är bättre än er. Den är som sagt var för tunn. 3-6 säger jag. Mm. Jag kör en 3 blankt alltså. Ja. Alltså, inga konstigheter liksom. Jag tycker det är en fantastiskt bra öl. Jag skulle nog inte vilja ha mer alkohol igen. Men däremot är det nog mer att jag tycker inte att Sabron tilltalar mig. Nej, men det köper jag. Jag ger en 3,25. Jag tänker att vi avslutar det här snabbt nu eftersom att vi fick gäster. Antagssnittet ligger på 3,45. Okej, okay. Lite spredigt då. Nu har vi testat Sabron. Tjena, hej! Thank you.